Hallå? Oj. Ja! Ska vi... Då kör vi igång igen. Då kan man hitta sin stol och slå sig ner. Så ska vi köra dagens sista session. Och vilken panel vi har framför oss här idag. Vi kommer att avsluta den här konferensen med ett samtal med våra politiker och makthavare. Och upplägget för det här panelsamtalet kommer baseras på 5 stycken tematiska frågor. Och dessa frågor har arbetats fram av arbetsgrupper med personer som själva har överlevt kommersiell sexuell exploatering inom föreningen Inte din hora. Så frågorna kommer framföras via förinspelade videos som kommer då ställas till politikerna. Så det är upplägget för den här sessionen. Så först varmt välkomna upp på scen Paulina Brandberg, jämställdhetsminister från Liberalerna. Märta Stenevi, språkrör Miljöpartiet. Christian Karlsson, ordförande i socialutskottet och Kristdemokraterna. Och Gudrun Nordborg, ledamot i justitieutskottet från Vänsterpartiet. Jag tänker att vi kör igång direkt med första fråga. Och då kommer den vara här. Så jag hade tänkt att vi skulle kanske flytta er lite som vi ser i videon här. Super! Så första frågan som i första hand kommer gå till dig, Paulina Brandberg. Och sen så är det ju fritt att liksom kommentera och komma in lite. Så vi kommer ha lite tid efter varje fråga. Kommentera och föra en liten diskussion. Jag heter Flo och jag har varit utsatt för kommersiell sexuell exploatering både som barn och som vuxen. Och det här är min fråga till dig. Det är väldigt svårt för utsatta att få tillgång till traumabehandling idag. Och de få mottagningar specialiserade på trauma för sexuella övergrepp som funnits runt om i landet löses upp eller nedmonteras. Till exempel lastantagningen i Umeå eller psykoterapienheten i Rosenlund i Stockholm. Nu är merparten av det stöd vi får från ideella organisationer, inte från vården. Hur vill regeringen säkerställa att personer som utsätts i kommersiell sexuell exploatering får tillgång till specialiserad och anpassad traumabehandling och att denna vård är likvärdig över hela landet? Ja, så frågan alltså är, hur vill regeringen säkerställa att personer som utsätts för kommersiell sexuell exploatering får tillgång till specialiserad och anpassad traumabehandling och att denna vård är likvärdig över hela landet? Ja, tack. Till att börja med så vill jag säga att det här är en otroligt viktig fråga. Jag har ju, innan jag blev minister så jobbade jag ju som åklagare och har bland annat haft särskilt specialitet med sexualbrott och människohandel och jag har bland annat hanterat människohandel för sexuella ändamål och många sexköp. Och jag har ju verkligen sett hur sexuell exploatering, sexuella övergrepp generellt men också just det här med att man kommersiellt sexuell exploatering, hur vilka skador det ger på insidan och vad det också kan få för långsiktiga effekter. Jag tänkte på det som Flo sa här, jag tror att hon heter Flo, va? Ja, hej Paulina, jag heter Flo. Ja, jag sa på det. Jo, att hon nämnde just att hon hade ju blivit utsatt både som barn och som vuxen. Min erfarenhet som åklagare är att när vi tittar på
på kvinnor som utsätts för prostitution, så är min bild att man ganska mycket kategoriserar i två delar. Dels de som kommer från andra länder, som oftast kommer hit genom människohandlare eller kopplare och som lever i en otroligt stor utsatthet i sitt hemland och som kanske har kommit in i prostitutionen i vuxen ålder. Men sen har vi den andra kategorin när det gäller tjejer i Sverige. Och min bild där är att det med väldigt få undantag finns någon form av sexuella övergrepp eller sexuell exploatering som har börjat tidigt i tonåren och som har påverkat självbilden på ett sätt så att det här fortsätter sen att man blir mer utsatt, mer lättangriplig för de som vill utnyttja personer. Därför att självbilden har blivit så låg. Så att jag skulle säga att det är otroligt viktigt att sätta in riktigt bra stöd och vård till just den här utsatta gruppen. Den här regeringen då, om jag ska gå in på svaret på frågan, ser det här behovet. Vi har som en punkt i Tidöavtalet att vi vill stärka stödet till de som just har utsatts för sexuella övergrepp och sexuellt våld, både barn och vuxna. Vi har gett Socialstyrelsen i uppdrag att genomföra ytterligare insatser och att kartlägga också det här behovet och också analysera behovet av en nationell stödfunktion. Och det tror jag, om jag ska återgå till mina tidigare erfarenheter som åklagare, så är det också min erfarenhet att det stödet som finns, det finns otroligt stora variationer i vårt land hur väl det här stödet fungerar. Och det, så ska det ju givetvis inte vara, utan vi måste ju kunna erbjuda ett bra stöd och bra vård till alla i Sverige oavsett var man befinner sig. Sen finns det också någon pågående utredning om exitprogram för de som utsätts för prostitution. Och där kommer den att redovisas i november, och även där hoppas jag att vi ska kunna se vägar framåt för hur vi kan stärka just den här biten, den här traumabehandlingen. För jag tror att den är så otroligt viktig. Tack Paulina Bramberg. En följdfråga bara där också angående det uppdraget som regeringen gav till Socialstyrelsen om att kartlägga den nationella vården för personer som är sexuellt våld. Där är det väldigt tydligt att det handlar om sexuellt våld både för barn och vuxna. Samtidigt så står det också i det att det är sexuellt våld inklusive prostitution. Och en sak som vi ofta ser är att vi har insatser som görs mot prostitution och människohandel, och där ingår ofta inte, där glömmer vi barnen. Och sen har vi frågor som handlar om sexuellt våld mot barn, och där glömmer vi kommersiell sexuell exploatering. Så kommer liksom ni regeringen, kommer ni se till och säkerställa så att det också när Socialstyrelsen tar vidare det här uppdraget, även om det inte riktigt står i uppdraget, att verkligen den här målgruppen kommer med i det uppdraget som är gett till Socialstyrelsen? Jag delar helt den bilden som du förmedlar här, att vi tenderar att inte, ja, missa de inkluderingarna. Och jag ser det som jätteviktigt. Jag vågar inte svara på om det står i uppdraget just nu, men jag ska absolut ta med den frågan och titta på, för det är ett väldigt bra medskick. För det här måste man, som sagt, man måste se helheten om man ska kunna komma med rätt lösningar. Tack. Det hoppas vi ser fram emot. Vi går vidare då till nästa fråga. Jag gör något fel, tror jag. Hej då! Ah, jag klickar neråt. Ja. Nu. Jag har en fråga till dig. Ni politiker gillar att fokusera på straffrättsliga åtgärder. Ni säger högre straff för förövarna, som om det är lösningen på allt. Att fokusera på straffskalor, det ger er folkets sympatier, applåder och röster. Men kvar lämnas vi utan långsiktiga stöd och vårdinsatser. Förlåt oss vara ärliga, det kostar er mer. Dessvärre får vi inget långsiktigt stöd och därav
accepteras av samhället och inte minst myndigheter och politiker. För att bryta cirkeln av utsatthet måste vi få upprättelse på fler håll än bara straffrättsligt. Hur vill ditt parti säkerställa en långsiktig upprättelse för barn och personer som utsatts för kommersiell sexuell exploatering och förändra de normer som nu lägger ansvar och skuld på oss som utsätts? Tack för den frågan. Så hur, Märta Stenevi, vill ditt parti säkerställa en långsiktig upprättelse för barn och personer som utsätts för kommersiell sexuell exploatering och förändra de normer och attityder i samhället som ändå är kvar och lägger ansvar och skuld på de som utsätts? Jättebra fråga, för att det blir precis som frågeställarna säger väldigt mycket fokus på straff och det är ju inte oförsökligt, men samtidigt har vi sett idag hur oerhört få anmälningar som överhuvudtaget görs. Det är en av de sakerna som jag tar med mig från den här dagen. Jag ska passa på att tacka för den här dagen, för det har varit en otroligt spännande och viktig dag med hela dagen här. Men så få anmälningar görs. Och vad beror då det på? Hur kan vi förändra normer? Jag tror att en del av det som jag har pratat om redan den här korta stunden är någonting på spåret. Och det är den skillnad som vi gör mellan när ett barn utsätts i kommersiell sexuell exploatering upp till 15 års ålder, då är det alltid våldtäkt. När ett barn mellan 15 och 17 år så pratar vi om utnyttjande av barn med köp av sexuell tjänst. Och den sjuka straffrättsliga skyddet. Men när vi pratar om vuxna så har vi egentligen slutat prata om våld överhuvudtaget. Och jag tror att ska vi komma till rätta med hur vi närmar oss den här frågan i samhället, så måste vi nog en gång för alla slå fast att samtycke inte kan köpas. Och att alla former av utsatthet för sexuell exploatering är våld och ska vara brottsligt. Vi har sexköpslagen idag, men vi har fortfarande inte brottsofferstatus för de som utsätts. Det är fortfarande ett sedlighetsbrott. Och det här påverkar i attityderna i samhället och hur vi bemöter brottsoffren hela vägen. Och det här påverkar även barnen. Tycker vi inte att det ska, eftersom vi har en annan lagstiftning, men det är jag övertygad om att vi gör. Och så får vi de här gränsdragningarna som gör att inte minst tonåringarna hamnar i väldigt, väldigt utsatta situationer. Så att om man ska få en långsiktig upprättelse måste vi börja med att samhället entydigt pratar med ett språk om vad man har utsatts för. Man har utsatts för sexuellt våld. Man har utsatts för sexuellt våld och det är inte ett beteendeproblem hos den som har utsatts, utan det är ett brott man har utsatts för. Jag förstår att i det här rummet så låter det ganska självklart. I många andra rum är det inte självklart överhuvudtaget. Det har vi också hört så många vittnesmål under hela dagen idag. Så början till upprättelsen måste vara att vi är överens om vad de här barnen, ungdomarna och de vuxna har utsatts för. Det är ett sexuellt våld och det är det oavsett omständigheterna. För om vi är överens om det, då kan vi också kanske komma till en helt annan attityd när det gäller att polisanmäla. Det var en av de saker jag studsade mest på i förmiddags faktiskt i Gabriellas dag. Det är hur få polisanmälningar som görs trots att man möter de här barnen. Och jag förstår att det kan vara i många fall en process. Men helt klart är det så att här är någonting som brister. Om inte tillräckligt många av de myndigheter som möter de här barnen ser att det här är ett brott. Det måste ju tas på oerhört stort allvar. Och då innebär det i nästa led också att de som begår brotten ska dömas för dem. Och de ska dömas enligt de straffskalor som finns. För nej, det handlar inte om att bara prata om straffskärpningar. Men det handlar om att faktiskt markera från samhällets sida att det är brott som begås. Och när vi har en situation, som vi fick höra om tidigare, när 2021, inga förövare har dömts till fängelse. Men 17 brottsoffer har dömts till SIS. Då har vi ett problem.
För då har vi skickat signalen till barnen, precis det som vi säger att de inte ska känna. Så har vi med skrikit från samhället i andra änden att det här är ditt fel. Och att det här får du skylla dig själv. Och då kan man inte heller arbeta med upprättelse. Så lägg skulden där skulden är hemma, och det är hos förövaren. Och det är det oavsett om det är ett barn eller det är en vuxen, för annars kommer vi aldrig någonsin att komma ur det här. Det kan inte vara så att en förövare plötsligt inte är en förövare för att någon har blivit tillräckligt gammal. Eller som idag, för att han menar att han trodde att någon var tillräckligt gammal. Utan det, ska vi komma till rätta med det här i grund och botten med normerna, så måste vi börja prata om kommersiell sexuell exploatering, prostitution, som vad det är. Sexuellt våld som utförs från en person mot en annan person och ingenting annat. Tack Max-Pierre. Jag kan hålla med om mycket det som Märta säger, men jag skulle vilja framföra det. Det är klart att, skipa rättvisa har ju en väldigt viktig betydelse för att brottsoffren ska få upprättelse. Och jag minns ju när Kristdemokraterna som enda borgerliga parti förespråkade att innehav av barnpornografi skulle vara kriminellt. Därför att alla andra såg det som en frihetsfråga, en tryckfrihetsfråga att få ha barnpornografi. Så det är klart att det rättsliga, det straffrättsliga har betydelse. Nu har vi kriminaliserat innehav av barnpornografi och det är väldigt bra. Och vi Kristdemokraterna vill ju gärna driva på för skärpta straff och delar att man bör se på, innehav av barnpornografi på ett annat sätt, precis som Märta beskrev här. Men det räcker ju inte naturligtvis, utan ska man känna att man får upprättelse så måste man ju få ett värdigt bemötande också som brottsoffer när man är i kontakt med inte bara polisen och domstolarna, utan också så måste det ju finnas tillgänglighet till vården, tillgänglighet till stödsamtal. Och en viktig del i upprättelsen är ju också då att vi förbättrar tillgängligheten till psykiatrin till exempel. Och där prioriterar regeringen 1,6 miljarder i sin första budget för att just öka tillgängligheten till psykiatrin för, unga personer. Det är en viktig del. Det finns fler. Stödcentrum för unga brottsoffer skulle behöva utvidgas till hela landet exempelvis. Så visst finns det många förslag som har betydelse för att man ska känna att man har fått upprättelse. Absolut. Ja, Maria Ramberg-Kopp. Tack. Jag vill först också bara säga att jag instämmer med mycket av det Märta säger. Så jag vill lägga till att när det gäller de repressiva, så straffrättsliga åtgärderna, så finns det en annan viktig poäng också. Det är ju att, det här existerar ju därför att det finns en efterfrågan. Och min bild är ju att just nu så är ju risken att åka fast, den är så minimal. Så att, ja, det är ganska riskfritt helt enkelt att köpa en annan människas kropp. Samtidigt så vet vi att de som faktiskt åker fast för det här, det får ju ofta ganska stora konsekvenser för deras liv, inte bara så att säga själva straffet i sig, utan det kan påverka livet i övrigt. Så att fler som döms för de här brotten, det är min bild att skulle vi ha fler som döms så skulle det påverka efterfrågan, därför att folk blir mer oroliga för att åka fast. Och där behöver vi, så att säga, där måste rättsväsendet och den uppsökande verksamheten måste byggas ut. Det handlar väldigt, väldigt mycket om resurser helt enkelt. Jag var ute och var med på ett arbetspass med Simon Häggström för 2 veckor sedan, och det känns ju lite som att man är i detta hav som är fullt av bokstavligt talat och torsk, och man står med ett metspö och drar upp några enstaka, men det är ju så många kvar. Jag tror att det arbete som bedrivs där är jätteviktigt, men vi skulle behöva bygga ut det arbetet, och då behöver ju rättsväsendet mer resurser. Det är ju liksom väldigt mycket det här handlar om, för att kunna påverka efterfrågan. Tack. Vill du säga något lite? Ja, tack. Så skulle vi gå vidare sen. Jag missförstod då hur ordningarna skulle vara här. Jag trodde vi skulle få kommentera efter var och en. Men nu skulle jag vilja passa på i alla fall att säga några saker. Jag har på olika sätt varit i kontakt med den här problematiken sedan slutet på 70-talet. Frågorna är inte nya. Vi har gjort en del lagstiftning som är jätteviktig. Men vi har inte kommit åt de grundläggande värderingarna. Vi ser fortfarande på kvinnor och barn som lovliga objekt för män.
Och så länge vi har det så kan vi skriva hur mycket lagar som helst. Vi måste komma åt värderingarna bakom och det kvinnoförakt som existerar. Jag tycker också att glädjen att under decennier fått uppleva feministiska framgångar. Och mycket har hänt sedan 70-talet, absolut. Men vi är inne i en backlash nu. En antifeminism och en nedmontering av det offentliga samhället och välfärdsåtgärder. Och vi kan då lagstifta om strängare straff. Jag tycker att det ska vara en proportion mellan hur vi ser på mäns brott mot män och mäns brott mot kvinnor och barn. Och att man har gjort vissa förändringar som också Vänsterpartiet har gillat. Där man har ökat straffbarheten och strafflängden för brott mot kvinnor och barn. Men det räcker ju inte. Det kan få en symbolverkan. Och det jag kan se som en positiv effekt då, det är att också om vi ser de här som är utsatta för sexuella övergrepp, men det menar jag då också i prostitution, så innebär det skarpare markörer att vi skulle komma i fråga som brottsoffer på riktigt. Få starkare krav som vi kan rikta mot socialtjänst och regioner om att få efterbehandling och så vidare. Det handlar också om upprättelse som skulle kunna handla om ekonomiska ersättningar. Det handlar ytterst också om att vi skulle ta barnkonventionen på allvar. Den har ingen åberopat vad jag har hört idag. Där är staten skyldig, och vi har också gjort lagstiftning som gör barnkonventionen till svensk lag, att vi ska agera mot alla former av våld mot barn. Oavsett om det är fysiskt, sexuellt eller psykiskt. Och alla barn ska också ha rätt till rehabilitering om de har varit utsatta. Så det finns mycket som vi kan alltså bygga vidare på utifrån juridiken som sätter spjutspetsar mot resten av samhället. Men också att vi måste arbeta med de allmänna värderingarna av vad vi än så länge tillåter män att göra alldeles för mycket av. Det vill säga att agera med våld. Tack. Då går vi vidare till nästa fråga som vänder sig i första hand till Christian Karlsson. Hej Christian. Jag har bara patienten som har fått sist hem till oss under sex. Istället för att få skydd och behandling så gick jag dagligen i muskelsituationer och matomissituationer. Jag placerade som barn och ungdomar som hade begått brott eller hade ett missbruk. Varför placeras barn och unga som utsatts för övergrepp på ett SIS-hem när man egentligen behöver stöd och behandling? Och hur ska, tänker ni att man ska hjälpa socialtjänsten framåt så att det inte behöver ske igen? Tack för den frågan. Så Christian Karlsson, varför placeras barn utan någon annan bakomliggande problematik som exempelvis missbruk eller kriminalitet inom sluten ungdomsvård och på SIS-hem? När det är barnen själva som är utsatta, och vad ser ni framåt måste ske för att ge socialtjänsten rätt förutsättningar för att kunna erbjuda mer stödjande och andra insatser istället? Tack så mycket för den frågan. Det är ju så att ha varit utsatt för ett sexuellt övergrepp eller så är ju inte i sig ett skäl för att bli placerad på SIS. Det ska inte vara det, utan däremot så är det ju så att om man har allvarliga psykiska problem eller om man har ett självskadebeteende så kan man placeras på SIS på grund av den problematiken. Det är ju helt fel naturligtvis att det har förekommit att unga missbrukare satt tillsammans med unga kriminella som kanske har försökt på att sälja droger eller för den delen kriminella som har gått brott mot flickor med självskadebeteende. Så de här grupperna ska inte sitta tillsammans. Så det är det första. Det pågår flera utredningar för att se om man kan också se till att de som har de psykiska problemen kan få hjälp för sig och
vi ska ju gå vidare och förstå ungdomsfängelser för de kriminella så att säga. Och inom missbruksvården så är det också så att vi tycker att regionerna ska ta ansvar för det. Så här behöver vi hålla isär med gruppen. Jag tycker det är fel att man har fått sitta tillsammans på det sättet som man har gjort. Men det tål att säga så att även SIS ska ju vara en stödjande insats. Det ska ju vara en skyddande insats. Det är därför det finns till. När det inte fungerar så är det väldigt, väldigt allvarligt. Och vi har ju tyvärr uppdagat en rad missförhållanden inom SIS under flera års tid. Och det handlar ju inte minst om att unga flickor på SIS-hemmen utsätts för övergrepp och i vissa fall sexuella övergrepp. Både av andra intagna och av personal på boendena. Det här är ju naturligtvis oacceptabelt. Det är också anmärkningsvärt att det finns vissa fall där personalen som har misstänkts för de här brotten har fått jobba vidare trots misstankar. Så vi måste naturligtvis dels säkerställa den psykiatriska kompetensen på SIS-hemmen. Men vi måste också bli mycket noggrannare med vilka som rekryteras in att jobba på SIS. Där finns det mycket förbättringsarbete att göra. Men någonstans så kan jag känna en stor sorg över att vi inte på ett bättre sätt lyckas hjälpa unga personer som mår dåligt av en eller annan anledning, om det så är att man har gått utsatts för brott eller sexuell exploatering eller någon annan anledning. Då kommer ju den här andra politiken jag pratade om tidigare in. Vi måste förbättra psykiatrin för barn och unga i Sverige. Vi behöver kapa väntetiderna inom barn och psykiatri. Vi behöver ha en elevhälsa värd att tala om. Återgå till mer av skolhälsovård där vi har en samlad barn- och ungdomshälsovård där det faktiskt finns ekonomiskt instrument också för regionen att satsa på att fånga upp människor tidigt innan man har fått vänta i flera år och problemet bara vuxit sig större. Och när det gäller just SIS så skulle jag tycka det var bra om vi kunde hitta alternativa placeringsformer. Alltså familjehem är en sån placeringsmöjlighet som borde användas mycket oftare. Och här har regeringen alldeles nyligen vidtagit flera viktiga åtgärder för att vi ska informera om möjligheten att faktiskt stå väl och ha familjehem. Men också vill vi då satsa på att man tar fram fler metoder för att vi ska kunna ha så kallade förstärkta familjehem där man kan få sin behandling i det familjehemmet man är placerad. Det vore mycket bättre än att vara placerad på en institution som SIS är, därför att det alla människor behöver i grund och botten, det är en trygg familj. Det är trygga familjer som skapar trygghet för människor och skapar ett tryggt samhälle. Så det är ett arbete som jag ser fram emot att fortsätta jobba med. Tack Christian Karlsson. Det finns ju också flera exempel på där framförallt flickor placeras på SIS utan att ha någon annan bakomliggande orsak, utan som ett sätt där intentionen då är att skydda dem och fortsätta övergrepp, men det enda är att de är utsatta för kommersiell sexuell exploatering. Och att det är också ett resultat av att det saknas liksom nationella riktlinjer för den enskilde socialtjänstmedarbetaren för att kunna välja insatser för den här målgruppen. Och jag vet till exempel att socialtjänstminister Camilla Waltersson Grönvall sa för några veckor sedan att det här ska inte längre ske och vill göra någonting åt det. Är det också någonting som ni i Kristdemokraterna står bakom att se över så att den här gruppen, de barnen som inte har några andra orsaker, inte blir placerade på särskilt ungdomshem? Om man är brottsoffer så kan det aldrig vara skäl i sig för att bli placerad på SIS, utan det måste ju vara då att man har ett självskadebeteende som gör att man måste vara på SIS för att skydda sig själv helt enkelt. Skydda sig från sig själv eller skydda sig från andra. Det är det enda skälet. Liksom. Det räcker inte med att man har blivit utsatt. Och det är väldigt beklämmande när man läser vissa av de domarna som avslöjats och som där man skriver att personer får ha låtit sig utsättas för övergrepp. Så den typen av språkbruk behöver ju bort. Självklart finns det någonting som är sexuellt självskadebeteende. Det måste man ta på allvar. Man måste stötta personen att komma bort från det. Men det får ju aldrig råda att veta om var skulden ligger. Och den ligger alltid på förövaren, på gärningsmannen, aldrig på brottsoffret. Märta, vill du replikera eller kommentera? Ja, men jag vill kommentera på det egentligen.
dels en kort kommentar. Vi kommer alltså inte att se utbyggd elevhälsa och stärkning av BUP den närmaste tiden, därför att vi har en totalt underfinansierad statsbudget som kommer innebära nedskärningar i både kommuner och regioner. Det är väl det som faktiskt måste sägas i det här. Men sen när det gäller att vi har, om vi har 2021 17 barn som har låst in på SIS på grund av kommersiell sexuell exploatering och noll förövare som har dömts till fängelse. Om socialtjänsten vet, om de vuxna runt barnet vet att den här utsattheten sker, varför är det barnet som sitter inlåst och inte föräldrar? Här är något så grundläggande fel i detta. Jag tror att många här inne var på konferens här för några veckor sedan och lyssnade på rapporten om SIS. Och den forskning som också pekar på där att det är nog inte bara så att föräldrar dras till SIS, utan att det dessutom är så att SIS och institutionen som sådan skapar föräldrar på grund av det maktmissbruk som försiggår där. Då har vi en sån situation där vi har utsatta barn som har utsatts för brott, som har en lång rad riskfaktorer på grund av att de har utsatts för brott. Alldeles oavsett vilka riskfaktorer de hade innan dess, så har de fått med sig en lång rad riskfaktorer. Och de placeras i en miljö där maktmissbruket är institutionaliserat, vilket innebär att man skapar föräldrar. Det här är ett vanvettigt system som måste ryckas upp med rötterna. Jag tror att vi måste göra upp en gång för alla med det här systemet. Därför att det hänger ihop med frågan jag fick innan. Hur ger man långsiktig upprättelse? Hur förändrar man normerna? Ja, till att börja med genom att aldrig behandla de här utsatta barnen som att de har gjort fel. Och det är precis det vi gör när vi parkerar dem precis på det här sättet och utsätter dem igen. När vi dessutom visar dem att samhället anser sig ha rätt att utsätta dem igen för samma typ av maktfullkomlighet, för samma typ av gränsöverskridande beteende mot deras integritet, mot deras kroppsliga integritet, då har vi ju igen bara markerat att vi egentligen inte tycker att de är brottsoffer. Vi måste sluta med det här. Och jag tror att familjebehandlingshem absolut kan säkert vara en lösning, men om vi inte kommer i till rätta med det faktum att vi låser in brottsoffer men inte förövarna, ja, men då kommer vi ha väldigt, väldigt svårt att komma åt den här problematiken. Vi behöver gå vidare, så får vi komma in helt kommun till nästa, så går vi till nästa fråga. Ja? Ja, jag har frågan. Vad säger du? Jag har ordet också för kompeten. Ja, det var fler, alla tre tror jag bad om ordet och vi behöver gå vidare i programmet. Ja, okej. Men det kommer fråga till dig nu. Hej Gud och ni andra. Jag heter Saga och jag har en fråga till. Jag var ett barn när jag började utsättas i kommersiell sexuell exploatering. Och jag kunde ju efterhand titta tillbaka på bilder och se hur otroligt tydligt det var att jag skrek efter hjälp, men att ingen hörde mig. När jag för första gången försökte berätta om det sexuella våldet för vår personal, så gjordes ingenting. Och det resulterade i att det tog fram till att jag var ungefär 19 år innan jag vågade berätta på nytt. Min utsatthet hade kunnat stoppas flera år tidigare om vuxna hade agerat första gången. Det är så många vuxna i vården som inte agerar när de hör hur vuxna män utnyttjar barn. Vad kan ni göra för att ta fram och säkerställa tydliga rutiner, riktlinjer och kompetens inom vård och socialtjänst för att de vuxna ska kunna agera och skydda samt ge stöd till ett barn som försöker berätta om sin utsatthet? Tack. Tack. Så fråga till Gudrun Norberg. Vad kan ni göra för att ta fram och säkerställa tydliga rutiner, riktlinjer och kompetens inom vård och socialtjänst för att de vuxna ska kunna agera och skydda och ge stöd till barn som försöker berätta om sin utsatthet? Ja, det finns mycket som behöver göras. Och här handlar det ju för allt om kompetensutveckling. Och det som har funnits regler omkring när det handlar om utbildningar för de professioner som möter barn, så har det ju ingått tidigare att man skulle ha en brottskompetens. Sen togs det bort och sen för några två, kanske tre år sedan kom det tillbaka. Men
då är det de som kanske utbildar sig nu till läkare, jurister och så. Och det innebär ju då att de som är ute i verksamheter idag, de har inte fått de utbildningarna om de inte själva har sökt det frivilligt. Och där är jättemycket som skulle kunna gå och göra att vi försöker ha kompetenskrav som är möjliga att skriva för vissa professioner. En grupp som det är jättesvårt att rikta utbildningar till är en domare som kanske också behöver mycket av detta för att inte falla i andra gropar och fördomar på de här arenan. Men kompetens är ju det som är grundläggande, och där måste vi försöka komma in på generell basis. Och sen måste vi bygga spetskompetenser. Det är alltid så att man måste ha spets som driver på. Och här kan universitet och forskning naturligtvis vara oerhört viktiga. Sen så är det ju också väldigt bra om man kan bygga plattformar så att man har rutiner. Och där tycker jag att vi under dagen här har fått väldigt bra exempel på hur man kan jobba konsekvent med rutiner. Att jag gör så här, vi har samma frågor i hela personalgruppen. Vi vågar fråga, vi vet vad vi ska svara och hur vi kan hänvisa vidare om det är en kanske ännu allvarligare problematik än den vi kunde befara. Och jätteviktigt att vi frågar alla. Det jag också har hört ifrån Gabriella ursprungligen på ett seminarium uppe i Umeå där hon gjorde en fantastisk insats också, precis som här idag. Det är ju det här att vore det inte lämpligt att ha så vi bara kan kryssa i det formulär att det här har jag drabbats av. Konkreta frågor. Varför har vi inte sånt? Utan man ställer en fråga och personen då kanske är lite oförberedd. Istället för att jag kanske har en enkät när jag bokar in mitt möte eller eventrummet där jag får fundera lite grann i lugn och ro. Och så sätter jag ett kryss och så förs det upp i mötet. Vi måste ju alltså ha många sådana här låga trösklar in. Och då är det lättare att berätta. Och så kanske man följer upp, det behövs ju i regel flera möten som man ska berätta om så här allvarliga saker. Det vet vi också utifrån hur man förhör i rättsväsendet och så, att ibland så gör vi inte heller rätt där och följer kompetenser som existerar. Sen tycker jag också att det är jätteviktigt, en fråga som jag nördar i här, det är vissa saker frivilliga i prostitution och i annat håll. När det handlar om barn så tror jag inte att vi ska utgå ifrån frivillighet. Men inte heller då om jag kanske har börjat agera i prostitution och så fyller jag 18 så är det plötsligt frivilligt. Pressen är densamma. Och det också tycker vi ska lära oss ifrån andra våldsarenor då, det är att om jag har en viss position så är jag beredd att försvara den. En kvinna som är utsatt för misshandel av sin man svarar inte direkt på en fråga. Är du misshandlad? Hon förnekar antagligen. Och den som vi kanske frågar då om man får illa i prostitution är säkert också beredd att svara nej. Så länge man är i detta med året. Sen ska vi ta på stort allvar vad de berättar som har kommit ur. Och det tycker jag är en av den här konferensens oerhört viktiga lärdomar. Också att lyssna på de som har klivit ur detta och lära av dem. Tack. Tack Jörgen. Jag har ett exempel under dagen om till exempel enkätverktyget Sexit som används som just ställde frågan. Så ett tips för er som inte var där under den sessionen. Paulina Bramberg, du ville lägga till. Ja, tack. Till att börja med vill jag säga att jag tror att den berättelsen som vi hörde här är nog tyvärr inte särskilt unik. Och jag vill inte tro att det här är vårdpersonal eller andra vuxna som medvetet struntar i detta, utan precis som Gudrun är inne på så tror jag att här är en kompetensbrist. Och en viktig aspekt här som jag tror är väldigt viktigt att sätta lampan på
det är hur sexuell exploatering och prostitution har en helt annan karaktär idag än vad det hade när jag och när så att säga, många andra vuxna växte upp. Nu har vi internet som en brottsplats där otroligt väldigt många övergrepp sker, där väldigt mycket av den här exploateringen sker och där det också har blivit mer utsuddat och gråskalor och ageranden där barn blir så pass manipulerade så att de inte själva inser att de blir exploaterade utan det är skickliga förövare som lockar in i detta och det finns sugar dating som i själva verket är prostitution. Det här är ju helt, det här är företeelser som inte fanns när många av dagens vuxna som möter de här ungdomarna växte upp. Så jag tror att där har vi en stor källa till den här okunskapen och där måste vi bygga en brygga för att alla vuxna som kommer i kontakt med de här barnen måste ju kunna se med öppna ögon vad det egentligen är frågan om. Att prostitution är inte, så att säga, om man har bilden som gatuprostitution så har man ett väldigt, väldigt snävt perspektiv. Man måste ju se hela den här bilden om man ska kunna komma, erbjuda hjälp och möta de här ungdomarna på den här platsen där de befinner sig. Tack. Jag ser att ni viftar. Vi har en fråga kvar, så jag tänker att vi ställer den och den går till Paulina. Sen kommer ni alla tre, Magnus Stenberg, Kristian Karlsson och Robert, att säga någonting avslutande. Så kan ni väva in er slutkläpp i det. Hej Paulina. Jag heter Ingla och jag sitter i styrelsen för IT i Norra. Vi som är eller har varit utsatta i prostitution är vana vid att våra röster inte tas på allvar. I alla rum där våra liv diskuteras sitter istället personer som inte levt i den utsatthet som vi har levt i. Min fråga är, hur ska regeringen säkerställa att våra överlevarnas perspektiv tas på allvar? Att det perspektivet finns med i utformandet av exitprogram och stödprogram till utsatta barn. Eller utveckling av skyddsstöd och vård. När vi inte ens är inbjudna att medverka i utredningens expertgrupp. Det är ju ändå vi som är experter på våra egna liv. Tack. Så Paulina Bramberg, hur ska regeringen framöver arbeta för att involvera överlevare av kommersiell sexuell exploatering? För det första så tycker jag att det är det här att uttrycka att vi är vana vid att våra röster inte tas på allvar är ju otroligt beklämmande. För det är precis som sägs här att det är ju överlevarna som är experter på sina liv och som behöver komma med sitt perspektiv att man ska hitta rätt lösningar. Vi har ju en utredning som ska ta fram ett exit. Program. Och där står det i direktiven att man ska inhämta den här synen från just överlevare, från de som har personliga erfarenheter av detta. Jag tror att det är otroligt, otroligt viktigt. Utöver det så tycker jag själv att det är jätteviktigt att lyssna på de som har den djupaste expertkunskapen, det vill säga överlevarna själva, som ju kan sätta det perspektivet, för det tror jag att har man inte varit i den situationen själv så kan man inte 100% förstå, utan då måste man försöka lyssna så mycket man kan när man som beslutsfattare ska hitta lösningar till de här problemen. Jag har haft möte med Oxe och träffat flera personer i prostitution sedan jag blev statsråd. De perspektiven tar jag in i det här arbetet och jag kommer säkerställa att de lösningarna som vi tar fram, att vi får tillräcklig input och tillräckliga inspel från de som kan det här allra bäst. Tack Paulina Bramberg. Jag tror absolut att det finns många överlevare både här inne och runt som har gett till den här konferensen som också gärna tar ett möte med dig fram. Tack. Vi går vidare. Märta, spelar ni några sista ord eller kommentarer eller tankar? Ja, men jag tror att det som jag tar med mig mest från den här dagen är behovet av att prata om de här frågorna med rätt begrepp för att vi ska få
för att vi ska få den förändring som vi vill komma åt, för att förövare ska bli dömda, för att de här händelserna överhuvudtaget ska bli polisanmälda, och att vi börjar behandla de här brotten som de brott de faktiskt är hela vägen. Och jag viftade lite innan därför att jag är, nu har inte jag den expertkunskapen, men jag undrar om situationen var så himla annorlunda på 70-talet eller på 80-talet eller på 90-talet. Eller många av dem som var i gatuprostitution då som också hade varit utsatta för sexuella övergrepp tidigare och inte mött en vuxenvärld som ställde frågan och inte mött en vuxenvärld som var beredd att stötta upp. Så att förövarna har många nya plattformar, många nya verktyg, kan nå ut på ett helt annat sätt. Men i grunden ligger detta kvar, att barn och unga bär med sig en skuld och en skam som inte är deras. Och som vi fortsätter reproducera på dem. Genom hur vi bemöter dem, genom hur vi pratar om frågorna, genom hur vi agerar i förhållande till skydd, så fortsätter vi indirekt hela tiden säga att de bär en del av skulden, och det måste vi sluta med. Bara det faktum att vi fortfarande har ett barnpornografibrott, jag vet inte om ni tänkte på det en del när Stacey pratade innan, det handlar om dokumenterade övergrepp av barn. Det är det vi pratar om. Det är dokumentation av övergrepp, och det måste vi få en förändring. Det är vad det brottet ska heta. Så kan vi komma åt de här sakerna? Nej, vi kommer inte lösa problemet i botten direkt. Men det kanske gör det lättare att få till stånd de stödsystem som krävs, den medvetenhet och den våldskunskap som krävs av alla de som möter barnen som utsätts, som gör att barnen får lättare att berätta, därför att skulden och skammen inte längre behöver bäras av dem själva, utan att den läggs där den har hemma, och det är på förövaren, för det är alltid den som begår övergreppet som ska bära skulden och skammen, och aldrig den som har utsatts. Och det må låta banalt, men jag tror att det är fortfarande det allra, allra viktigaste. Vi har inte tjatat klart om det, jag tror att vi har lång, lång tid av tjatande kvar framåt för att få det till stånd i samhället. Tack, Men brottsoffer och personer som har varit utsatta för sexuell exploatering behöver naturligtvis bli lyssnade till. Så är det ju. Och vi behöver naturligtvis också ta tillvara på erfarenheterna när vi utformar vår politik framåt. Jag tror att vi kan ju åstadkomma mycket när det kommer till socialtjänsten och andra myndighetsbemöten, när det kommer till Socialstyrelsens kunskapsstyrning som vi använder idag, men jag tror inte att det räcker, utan jag tror att det vore väldigt viktigt att vi får på plats ett starkt nationellt kunskapscentrum för att motverka sexuellt våld. Och det här med kunskap, det är ju en viktig del för att vi ska kunna ha bättre bemötande i våra myndigheter. Det också helt avgörande för att få till den här attitydsförändringen, så att färre ska vara beredda att utnyttja andra i den här typen av sammanhang. Kunskap är en del, men det räcker inte med kunskap, utan det handlar också om att vi behöver ett värderingsskifte i samhället. Alltså, vi behöver ett värderingsskifte från det här med att egenintresset får allt större betydelse, att den starkes rätt är det som i allt fler situationer gäller. Och vi behöver ha ett värderingsskifte i riktning mot en större ansvarskänsla för våra medmänniskor, att en större vilja att behandla andra människor med respekt. Det är väl också anledningen till varför jag är kristdemokrat, för att ett demokratiskt samhälle, lagar, regler, budgetsatsningar, det räcker inte om inte människor vill göra rätt för sig, om inte människor vill göra gott. Värderingen har betydelse, och det får bli mitt slutord här idag. Tack, Kristian Karlsson. Du är underbar. Tack. Jag håller med om att värderingar och inställningar är oerhört viktiga. För mig som vänsterpartist så handlar det om att vi måste ha ett både jämställt och jämlikt samhälle. Och för mig innebär det en väldigt stor skillnad mot hur den borgerliga politiken ser ut idag, som bygger klyftor och som inte investerar i det gemensamma goda som vi behöver i samhället, särskilt för dem som har det mindre välbeställt. Och där ingår då flera av dem som vi har pratat om idag som brottsoffer.
Jag är också lite fundersam över applåderna till familjen. En del av de här övergreppen har ju startat just där. Och det måste vi också inse. Men jag tror att familjehem är ett bättre alternativ än SIS-placeringar. Jag har jobbat med de här frågorna sedan 70-talet också i utbildningar av sociologer. Jag har läst många rättsfall om LVU och där man säger att de unga tjejernas sexuella beteende motiverar placering. Och det ska främmande att se att de värderingarna finns kvar än idag. Vi har inte gjort det. Jag skulle vilja att vi arbetar väldigt mycket mer om värderingar om manligt, kvinnligt och vad som är värt att skyddas för. Macho-idealen måste vi våga kupera på allvar. Och där finns ju initiativ också som vi inte har berört idag med kastmottagningar. Där man försöker att hantera mäns beteende och där en del män är väldigt glada för att sån behandling finns. Både för att de kanske har missbrukat kvinnor i verkliga livet då, i form av prostitution och övergrepp den vägen. Men också i en extrem porrkonsumtion. Vänsterpartiet har lagt en motion där vi skulle vilja få att de som fälls för sexköp skulle vara tvungen att genomgå en utbildning om vad den här typen av övergrepp innebär. Och man kan diskutera, går det att förändra människor mot deras egen vilja? Men vi kanske skulle försöka. Andra länder gör det. De gör det i fängelserna där man inte får välja om man vill vara med i behandlingssystem eller inte. Utan där det genomförs. Om vi har kriminalvården i Sverige idag så är det ju så överlastat. Så de tar inte av att genomföra sådana metoder. Men vi kunde ha det kanske inom frivård och kopplat till socialtjänst. Sen hoppas jag att vi i spår bland annat av de insikter som har kommit fram i den här konferensen får ytterligare forskning omkring vad det innebär att vara offer. Och kanske också att vi ska våga fråga som man har gjort tidigare. Varför köper man de sexuella tjänsterna? Sven-Axel Månsson har varit nästor på det området. Jag skulle hoppas att det kom fler som honom. Sen till slut så skulle jag vilja säga då att jag hoppas att vi går härifrån både mer upplysta och mer upprörda än när vi kom hit. Ända under din vrede och så gör vi det tillsammans. Då kan någonting hända. Tack! Då är vi klara med den här panelen, så ska vi ge er lite gåvor här från arrangörerna. Tack. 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 Ja, jag tänkte, nu är konferensen slut och vi kan kalla upp representanter för arrangörerna bara kort så kan vi få ge varm applåd till dagens konferensarrangör. Kompetens. Det har sagts så mycket som jag tar med mig, men det jag framförallt tar med mig är det som Anita Herbert sa i anhörigpanelen. Hon sa, vi har haft många överlevare prata här idag, men alla överlever inte. Min dotter gjorde inte det. Så låt hennes ord bli en viktig påminnelse om att vårt arbete är livsviktigt. Och om alla här bara gör en sak när ni går härifrån, minst en sak,
Det kan vara att ni inför rutinfrågor om kommersiell sexuell exploatering. Se till att alla i ett arbetslag läser Ingen hör ropen på hjälp eller någon av andra våra rapporter. Eller sträck ut en hand till någon annan här idag, så har vi påbörjat en förändringsresa. Tack. Jag kommer ta med mig hur fantastiskt det var att se hur alla satt och skrev frenetiskt på alla seminarier och allting. Och hur otroligt svårt det var att få in er i den här salen när vi skulle ha föreläsningen förut. Och jag hoppas att det är för att ni har pratat mycket med varandra, för att vi kan ju anordna den här konferensen och nu har vi gjort vårt, så varsågoda. Nu är det upp till er. Och ni får jättegärna ta med oss om ni tyckte att vi verkade vettiga, så får ni jättegärna fortsätta samarbeta med oss och så. Men också att samarbeta med varandra, tycker jag är jätteviktigt för att vi ska fortsätta det här arbetet. Tack. Och jag tar med mig det som jag tror att det var Mörli som sa i expertpanelen om att alla ni som är här, vi vet ju att det egentligen inte är er vi behöver nå. Det är ju alla ni som inte är här. Så därför är det ju precis som Ida var inne på, så viktigt att alla vi tar med oss det här och för det vidare till något nytt. För vad behöver vi? Det ni vet, det är som den gamla klyschan. Vi kommer inte få annorlunda resultat om vi inte gör någonting annorlunda. Så vad ska du göra annorlunda från och med imorgon? Tack. Ja, och avslutningsvis då så vill jag rikta ett stort tack till alla panelister såklart och särskilt er överlevare, men framförallt ni som har kommit hit och tagit av er värdefulla tid och lyssna på de mycket intressanta diskussioner. Det har varit otroligt värdefullt att höra om allas erfarenheter de här dagarna. Och till sist vill jag faktiskt tipsa lite om det arbete som vi gör på den nationella samordningen på Jämställdhetsmyndigheten. För just idag så har vi lanserat en ny hemsida där vi har ett metodstöd till yrkesverksamma. Och vi har också en stödtelefon till yrkesverksamma som ni är varmt välkomna att kontakta. Och ni hittar numret på hemsidan helt enkelt. Så ett stort tack! Stort tack! Då avslutar vi för idag. Så är vi klara, så ses vi.